Hej allihopa! Nu är jag tillbaka med en ny video. Hur mycket regn ska det vara? Del 4 blir det här. Som ni ser så regnade det mycket. Som vanligt är mitt fel att det började regna. För att jag hade en vattenpistol och sprutade på växter ut, så började det regna. Nej, det bara regna bara. För det är så här svensk sommar är. Ja, så här ser det ut. Och det är ju alltid för hemskt att det är sånt här väder. Världen måste vara jättevarmt i Spanien, men nu är det snarare kallt. Det är bara 16,9 grader. Ja, så här ser det ut idag. Inte ett jättefint väder som min cykel. Min cykel står där. Och andra cyklar. Så nu ser ni att det regnar till droppar och det är regn. Ja, det här blir mycket regn, ska det vara del 4 tror jag. Så jag ska göra som in där. Ja, så där ser det ut. Ja, om du vill tacka för mig. Gilla, kommentera, prenumerera, sätt på den där ringklockan och dela den här videon till andra. Så hörs vi i nästa video. Glad sommar ändå och hoppas världen blir bättre snart. Och hej då, innan glad höst och allt. Ja, hej då ni bästa tittare. Hej då.